I denna genomgång ska vi lösa ekvationssystemet med additionsmetoden och då har vi 2a plus b är lika med 6 och sen har vi 3a minus 2b är lika med 2a. När vi löser ekvationssystem ska vi komma fram till skärningspunkten mellan de här två linjerna. Additionsmetoden, då adderar vi rakt ner så här och då måste vi få bort antingen a eller b när vi gör detta. Och om vi gör det nu, 2a plus 3a, då får vi 5a. Sen har vi b minus 2b, då får vi minus b det här. Så först måste vi fixa till så att vi får, här har vi minus 2b. Om vi kan få 2b här också, då kan vi förkorta bort. Och det kan vi få genom att vi förlänger hela den första med en 2a. 2 gånger 2a, det är 4a. Plus 2 gånger b, det blir 2b. Och sen är lika med 2 gånger 6 som är 12. Och den där nere den står kvar som den gör från början. Den behöver vi inte göra någonting med. Nu tittar vi, drar strecket och adderar rakt ner. 4a plus 3a det är 7a. B, 2b minus 2b är lika med 0. Och 12 plus 2 är 14. Så nu har jag 7a är lika med 14. Det här kan vi lösa genom att dividera med en 7 på båda sidor om likhetstecknet. Och då kan jag förkorta bort 7 och då har jag a är lika med en 2. Och så sätter jag in den i någon av de här. Jag väljer denna eftersom jag har positiva b. För nu ska vi räkna ut b. Jag vet ju att a är en 2 nu. Så då gör vi det. 2 gånger 2 eftersom a var en 2. Plus b är lika med 6. 2 gånger 2 är 4 plus b som är lika med 6. Och för att få bort 4 så tar jag minus 4 på båda sidor om likhetstecknet. Har du glömt det här med ersättningsmetoden eller balansmetoden så titta på min hemsida Dalles matte. 6 minus 4 är en 2. Här har vi våra svar nu. A är lika med en 2 och b är lika med en 2. Så det här är skärningspunkten nu mellan de här två linjerna.